att du står på en busstation med 10 busslinjer utan att veta vart du är på väg någonstans. Hur ska du då kunna välja vilken av de här 10 olika bussarna som du ska hoppa på? I verkligheten finns det kanske miljoner olika val. Och det är först när vi vet vart vi är på väg som vi kan börja planera hur vi ska ta oss dit. Så en väldigt viktig uppgift är att måla upp visioner. Vad är det för samhälle du vill ha om 10 eller 20 år? Som jag ser det så finns det mycket i dagens samhälle som inte riktigt fungerar. Arbetslösheten är hög, trots att det finns så mycket som skulle behöva göras, underhållas eller förbättras. Vi förbrukar resurser i en rasande takt, utan hänsyn till kommande generationer. Vi jobbar och stressar i vår vardag på ett sätt som leder till psykisk ohälsa hos många. Och vårt ekonomiska system verkar vara helt ur balans, med finanskris efter finanskris. Så vart finns visionerna i dagens samhälle? Politikerna bär självklart ett tungt ansvar för att måla upp riktlinjer mot vart vi är på väg. Men vi kan alla hjälpa till med våra synpunkter. Och därför skulle jag vilja berätta om min vision av ett framtida samhälle baserat på min kunskap och mina erfarenheter. Jag tror att vi i framtiden behöver fokusera mer på hållbarhet. Den köp- och slängkulturen vi har idag är helt meningslös. Jag vill leva i ett samhälle där vi tar tillvara på det vi har. Där man kan uppgradera saker man redan har, reparera sånt som går sönder. Och går det inte att reparera, ja då kan man återvinna det istället. För jag blir så irriterad när det idag är billigare att köpa nya saker än att laga det som har gått sönder. Det visar tydligt att det är någonting som är fel med vårt ekonomiska system när vi inte hushåller med våra resurser. Vilket ironiskt nog är precis vad ordet ekonomi betyder. Att hushålla med knappa resurser. Problemet är nog att vi de senaste 50 åren har levt i en tro om att vi har oändligt med resurser. Någonting som jag tycker väldigt mycket om, det är konceptet cradle to cradle. Vilket innebär att man försöker använda ett företags restprodukter som en resurs i nästa företag. Jag hörde för ett tag sedan om ett exempel där det var en restaurang som slängde väldigt mycket kartong och wellpapp. Och det var då en kille som kom på att man kan strimla ner wellpappen och använda det som spån i hästboxar. Hästarna tyckte att det var skönt att stå på. Samtidigt som maskar trivdes väldigt bra i detta. Man tog då tillvara på masken och sålde det till en lokal fiskodling. Som i sin tur levererade fisk till restaurangen. Och så var cirkeln sluten. Någonting som det pratas mycket om också är det kolsnåla samhället. För på något sätt så har vi alla förstått att vi måste minska våra koldioxidutsläpp. Och gärna till noll så fort som möjligt. De senaste riktlinjerna är att vi måste minska våra utsläpp med 70-100% innan 2050 för att klara 2-gradersmålet. 2-gradersmålet är också ett lustigt politiskt mål eftersom det inte finns någon vetenskap som säger att om vi håller oss inom 2 grader så kommer inga farliga följder att ske. Jag hörde för bara några veckor sedan att skillnaden mellan 2 grader och någonting högre som till exempel 4 grader inte är skillnaden mellan bra och dåligt utan skillnaden mellan farliga följder och katastrofala följder. Så vad behöver vi då göra för att minska våra utsläpp? En viktig del är energisektorn, alltså el, värme och bränsle. Det finns såklart många andra källor till koldioxid- och metangasutsläpp som köttindustrin, risodlingar, sumpmarker, betongtillverkning med mera. Men energisektorn bidrar med en stor andel på grund av att vi tillverkar, transporterar och använder saker. Så om vi vill fortsätta att leva i ett samhälle som är någorlunda likt det vi har idag så måste vi se till att den energi vi använder inte medför farliga utsläpp eller förbrukar våra ändliga resurser. Som tur är finns det många alternativ idag med förnybara energikällor som använder sol, vind och vatten. Och potentialen är jättestor. I Saharaöknen kan solen på bara 6 timmar ger lika mycket energi som vi förbrukar i hela världen på ett år. Så tekniken finns. Nu gäller det bara att satsa. Och några som satsar mycket på förnybart just nu, det är Kina. De producerar mest solpaneler i hela världen och de bygger just nu ett och ett halvt vindkraftverk i timmen året om. Det ska dock tilläggas att de också bygger ungefär ett kolkraftverk i veckan. Men ändå, de satsar. Och det ska bli oerhört spännande att se vad Kina utvecklas till i framtiden. Är det de som kommer bana vägen mot den gröna omställningen? Eller kommer de snabba upp konsumtionen och materialismen? Förutom att byta energikällor så måste vi också energieffektivisera. Alltså använda mindre energi. För vi slösar bort oerhört mycket energi utan att vi tänker på det. Min tv till exempel, den drar lika mycket som en låg energilampa när den är avstängd. Och det finns inte ens en knapp där jag kan slå av den. Utan jag måste alltid se till att dra ut sladden när jag inte använder den. Sen hade jag min lägenhet uthyrd i ett halvår när jag var på utbytesstudier. Och tjejen som bodde i min lägenhet, hon använde dubbelt så mycket el som mig varje månad. Och jag funderat en del vad hon gjorde för att kunna använda så mycket mer el än vad jag gör. Hon måste baka och blåsa håret och dammsuga mycket mer än vad jag gör. Och hon borde ha ganska stor potential att minska sin energianvändning. Men jag kan självklart också minska den el jag använder genom att göra alla de här sakerna. Se till att släcka lampor, stänga av allt jag inte använder, koka i vattenkokare, duscha kortare och uppenbarligen dammsuga mer sällan. Och när jag testade detta i våras, då minskade min elanvändning med 20-30% jämfört med föregående år. Tänk om vi alla skulle anstränga oss för att spara el samtidigt. Skulle vi inte då kunna gå mot den pågående trenden där energianvändningen förväntas öka med 45% på bara 20 år? Sen är jag helt fascinerad av solceller. Och jag tycker det är synd att vi inte använder dem mer i Sverige. Det är många som säger, ja men verkningsgraden är så låg. Då kan jag gladeligen berätta att tekniken går framåt och årets nya världsrekord är 43,5%. Det är såklart uppmätt i ett labb med den senaste tekniken av multi-junction som i princip innebär att man lägger tunna solceller ovanpå varandra för att optimera verkningsgraden. Men 43,5%. Det är bättre än ett genomsnittligt kolkraftverk. Och visste ni att om vi byggde klart alla de vindkraftverk som vi planerade i Sverige just nu skulle det motsvara 37 terawattimmar. Det är en fjärdedel av den el vi använder och skulle motsvara ungefär hälften av det som kärnkraften producerar. Så anledningen till att det inte satsas mer på förnybart just nu är för att det anses att det inte är ekonomiskt lönsamt. Vilket gör mig så himla ledsen. Varför tillåter vi alltid pengar att styra våra val? Kan man inte göra någonting för den goda sakens skull? Jag skulle vilja leva i ett samhälle med nya värderingar. Där pengar inte spelar den centrala rollen. Är det bara jag som vill vara lycklig hellre än rik? För på något sätt så känns det som att vi tränas på att maximera vår egen framgång. Varför inte se till samhällets eller gruppens bästa? Och har inte globaliseringen gått lite för långt när den tränger undan kulturer och driver lokala företag i konkurs? På något sätt så känns det nästan som vi tvingar resten av världen att ta del av vår materialism. Är vi säkra på att de i Asien vill ha det som oss? Med långa jobbdagar, hög arbetslöshet, stress och överkonsumtion. Kanske är det vi som borde ta ett steg tillbaka och se till allt det som vi har och inte hela tiden jaga efter mer och mer och mer. Jag tror till och med att vi i väst skulle må bra av lite kortare arbetsdagar och mer tid till familj och vänner. Så på något sätt så tror jag att det är det ekonomiska systemet som någonstans ligger till grund för många av de problem vi har idag. När vi har ett ekonomiskt system som bygger på ränta och ökande skulder så förutsätter det en fortsatt tillväxt som kräver mer energi och mer resurser. Och då måste vi också jobba mer för att kunna betala tillbaka på de här lånen som växer. Samtidigt så blir vi stressade av att företagen tvingas skära ner i arbetskraft för att maximera sin vinst. Jag vet att detta är en något cynisk bild av verkligheten. Men jag vill bara ställa det i kontrast till min vision av ett ekonomiskt samhälle. Där vi värdesätter de naturresurser vi har och inte skapar pengar i tomma intet. Där företagen istället för att betala ut bonus investera pengarna i lokala initiativ som att bygga nya sporthallar eller rusta upp skolor. Där jag kan cykla till jobbet och bara jobba 6 timmar om dagen. Där det går snabbt och smidigt att ta tåget till släkt och vänner. Där restaurangerna serverar mat baserade på säsongsvalda livsmedel. Där jag kan ta mina teknikprylar och få dem reparerade. Där vi inte hela tiden behöver konsumera mer för att systemet ska gå runt. Där vi alla är delaktiga i samhällsutvecklingen. Och där vi alla hjälps åt för att spara och hushålla med energi och resurser. För mig så är det inte vi unga som är de stora bovarna. Det är inte vi som är storkonsumenter av el, bensin eller kött. Men vi har fortfarande stor makt att påverka genom att berätta för alla om hur vi ser på världen. Genom att vara medvetna konsumenter. Vi kan kritisera det system som finns idag och måla upp visioner för framtiden. För mig så är det hållbarhet, rättvisa och lycka som är de 3 ledorden som kommer ta oss till det ultimata samhället. Tack för att ni lyssnade.